Ja, där är TV4-nyheterna live där vi sänder med anledningen av en incident i Moskva. Minst 4 personer uppges ha dött och flera har kört på av en buss vid en tunnelbanestation enligt statligt kontrollerade ryska medier. Och det ska ha varit vid lunchtid idag som den här bussen då ska ha kört upp på trottoaren och sen ner för en trappa som ses på flera medier där det då sprids bilder från sociala medier. Fler uppges vara skadade och än så länge är det alltså oklart vad som ligger bakom den här händelsen. Det har då rapporterats i flera ryska medier att det kan röra sig om en olycka där antingen då det har varit något fel på bromsarna på den här bussen eller att det ska varit så att bussen var tvungen att köra undan på grund av en bil. Det är alltså inget som har bekräftats av rysk polisen så länge utan det är olika ryska medier som rapporterar. Minst 10 personer ska alltså vara skadade och än så länge så är det alltså oklart vad som ligger bakom. Elisabeth Frerå, du finns med oss här i studion, utrikeskommentator. Det är mycket ryska medier som det kommer uppgifter om. Hur trovärdiga är de? Ja, när det gäller så att säga antal skadade och det som hände så kan man nog utgå ifrån att de jobbar på samma sätt som västerländska medier gör i ren nyhetsbevakning. Sen om det börjar bli politik i det hela, då kan man ju kanske dra andra slutsatser. Men i det här skedet tror jag nog att man kan lita på deras beskrivning av händelseförloppet. Det finns uppgifter om att polisen ska ha gripit då busschauffören för den här bussen. Som du var inne på lite, när det gäller då om det skulle vara då en medveten handling eller inte. Hur snabbt tror du ryska medier eller ryska staten ut och pratar om det? Ja, sånt här det är ju alltid svårt att spekulera så här tidigt. Nu talas det ju från flera källor om att det här skulle vara en olycka och så naturligtvis kan det ju vara en olycka. Och det vet vi inte, det är alldeles för tidigt. Och så är det ju även när den här typen av händelser inträffar i västerländska länder att det tar en stund innan man förstår händelseförloppet. Men det är ju inte otänkbart att det kan ha varit en terrorhandling. Ryssland är på inget sätt så att säga, undantaget från terroristhot. Det har ju varit flera stora attentat i Ryssland. I Sankt Petersburgs tunnelbana till exempel så sent som i april i år när 14 människor dödades. Och förra veckan talades det om att amerikanska myndigheter hade så att säga, hjälpt till att undanröja ett terrordåd i Ryssland. Så att även Ryssland lever ju med ett ständigt hot från terrorism. Man har ju också problem med inhemsk terrorism i Tjetjenien och Kaukasien. Så att man är ju lika på tårna där som överallt annars. Det utesluter ju inte att det faktiskt kan ha varit ett tekniskt fel på bussen. Precis, och det är väldigt viktigt att ändå understryka det. När det gäller just att en buss eller större fordon har kört på människor så drar man ju genast tankarna ganska snabbt till att det är terrorism. Men vi vet ju inte om det rör sig om en olycka eller en annan typ av medveten handling eller om det rör sig om terrorism. Ja, det är väldigt spektakulära bilder. Man ser en stadsbuss helt enkelt komma i full fart och köra rakt ner i en trappa som går ner i tunnelbanan och människor har ingen som helst möjlighet att väja undan för den här stora tunga bussen som rasar ner. Och det är ju den typen av bilder vi har sett här när man plöjer in i folksamlingar med avsikt. Så att det är naturligt att man drar den slutsatsen och jag är övertygad om att ryska myndigheter utgår ifrån att det kan ha varit ett terrordåd och försöker kartlägga det här nu. Ja, precis. Det kommer ganska snabbt att polisen utreder givetvis frågan. Om man sett bilder vid sina händelser. Vi såg i Melbourne bara inte för så länge sedan. Så polisen samlar in bilder ganska snabbt, förhör personer för att få en bild. Ja, och frågan är vem körde bussen? Är det den ordinarie busschauffören så att säga, med sina vanliga passagerare som plötsligt kör ner? Eller är det så att bussen har kapats? Vi vet ju inte det. Vem är den här personen? Och det är först egentligen när vi ser vem som körde bussen som man kan börja dra slutsatser om vad det kan handla om. Ryssland håller bland annat fotbolls-VM nästa sommar. Och det är stort i fokus. Hur illa är det sånt här? Det är ju illa vad det än händer. Men just för Ryssland att det händer sånt här, hur rädda blir Jo, men det är ju naturligtvis illa överallt. Men samtidigt så är det ju så att vi har ju börjat vänja oss vid att det här kan inträffa precis var som helst. Det händer i Europa, det händer i Ryssland, det händer skjutningar i USA. Så att ingenstans kommer man ju undan. Och det har ju blivit så att man har ju i många länder försökt så att säga, att genomföra stora arrangemang ändå.
Frankrike till exempel efter Bataclan så genomförde man det här stora mötet om miljön precis efter terrordåden. Och i Ryssland, man är ju, har ju en ständig bevakning. Det var ju likadant, jag var på OS i Sochi. Och då hände det ju inte något sånt här precis innan. Men det var en enorm bevakning, ett enormt pådrag. För det är ju liksom, det får ju inte hända någonting under ett stort internationellt idrottsevenemang. Kanske inte särskilt nu när Ryssland så att säga, har varit blåsväder av andra skäl i sportens värld. Om man tänker just när man drar slutsatser ganska snabbt. Man ser att en buss har kört på människor och man tänker genast, kan det vara terror eller är det någon annan händelse? Hur illa är det att man genast börjar spekulera? För redan då är man ju rädd utan att det behöver inte ens vara ett terrordåd. Ja, det har ju varit så många terrordåd att vi nu utgår ifrån omedelbart att det handlar om ett terrordåd när någonting sånt här inträffar. Men det är ju fortfarande så att det inträffar vanliga olyckor också här i världen och det ska vi ju inte glömma bort. Men det är ju, vi lever ju på spänn överallt idag, för terrorismen är ju internationell. Den finns ju överallt och den finns som sagt även i Ryssland. Inte alltid nödvändigtvis knutet till IS. Man har ju så att säga inhemska islamistiska rörelser, man har Tjetjenienproblemet. Så att det kan finnas många bottnar. Du som pratade om tidigare, många ryska medier rapporterar om att det kan röra sig om en olycka, att det kan finnas något bromsproblem eller så. Finns det något annat du som har rapporterat om många terrorer? Kan man tyda något annat så här tidigt att det är, lutar åt något håll eller vad? Ja, men vi har ju bara sett den här bilden på själva bussen som kör ner. Vi såg ju inte vad som hände innan. Är det så att det finns en naturlig kurva, att förklaringen att bromsarna inte fungerar makes sense? Så att säga. Det kan vi inte riktigt utröna från de här bilderna. Eller är det så att bussen oprovocerat har bara ökat farten och styrt ner här? Det är väldigt svårt att dra några slutsatser egentligen från den här bilden, videon. Kolla vidare om du hittar någon mer information. Vi ska säga det att det är alltså en incident i Moskva. Det är en buss som har kört upp på trottoaren och sen ner vid en tunnelbanestation i västra Moskva. Minst 4 personer uppges ha dött och mellan 10 och 15 ska ha skadats enligt flera statligt kontrollerade ryska medier. Flera personer ska alltså vara skadade, men det är än så länge oklart vad som ligger bakom den här händelsen. Men många ryska medier rapporterar om att det kan röra sig om en olycka. Vi kommer fortsätta att bevaka den här händelsen och ge er det senaste när vi vet mer. Men vi tackar så länge för att ni tittat.